Goddag. Det gælder valget i Danmark på tirsdag. De ved godt, at Danmark har det svært med pengene. De behøver virkelig et geni, og jeg har regnet ud, hvis de nu sender penge til mig under et helt år, så skal jeg hjælpe dem alle sammen og dele ud, så de får det præk på det, ikke? Men det sker altså på tirsdag i magasinet i Valvægge. Valvægge, hvad gør jeg? Med Glistrup og Anker også mig, de må komme, ikke? Og det sker derovre, ikke? Kan de have det godt? Tak. Och bevakningen av det danska valet på tisdag pågår fram till midnatt och innehåller, som vi förstår, av Eva Rydberg också ett antal artister. Här är det dags för en nypremiär av Lödder, och om 25 minuter kommer en konsumentrapport och sen alltså en sportspegel. Bibi Andersson och Ingrid Thulin ser vi i kvällens långfilm, Ingmar Bergmans Smultronstället från 1957. Filmens yttre ram är en resa till Lund som professor Isak Borg gör. Isak Borg som spelas av Viktor Sjöström. Men det är också en resa genom hans liv och en återblick på några av dess smultronställen. Efter filmen, cirka 22.30, har vi en extra insatt repris. Den 5:e delen av I atombombens tidevarv. Som kanske många missade tidigare idag, det var slalom eller icke-slalom som orsakade tidsändringar i vårt program. Cirka 22.30 alltså kommer reprisen. Nu är Lödder tillbaka och Anders Gernandt.